Då kan man till exempel slå en D20. Jo. Titta, ja, det gick ju inte så bra med slagen, men det gick ju bra att slå. Men nu har du släppt bort dem, det är bra. Sebastian är tillbaka här, så ska vi starta. Vad är det då? Ja, så var är vi någonstans? Ja, nu är det så här. Ni har ju varit kvar ett antal dagar. Ni mådde lite dåligt. Jonas hade lite efterslänga här utav en viss uppsitta kväll. Ja, kräksjuka. Akut sådan. Förgiftning kallas det också. Matförgiftning. Ja, och de bästa delarna. Så du har helt enkelt behövt ta hand om din stackars ynkliga kollega här då. Som haft manlig sjukdom här. Legat för döden minst 3 gånger om dagen. Ja. Jag har gjort sån här conjure water över hans huvud. Ja, precis. Du klarar dig, säger jag. Hallå? Sen är jag gått till pubben. Välkommen tillbaka. Eller? Det var lite mindre skrap, tycker jag. Ja, det låter mindre skrapigt. Förbaskat. Ja, får jag göra så här. Det här är lite mäckigt. Har man för många kartor får man liksom flytta här emellan så. Så jag så. Jag behövde ju assistans för att kunna slå en tärning, så jag ska inte klaga på någonting som du gör. Jag ska vara tyst på den fronten. Så bara ses att allting är uppdaterat här. Ja, ska vara i rätt läge. Så ut i skogen. Ut i skogen ska vi gå. Då vill jag gärna kunna pinga där också och se till att det funkar. Det gick jättebra. Är det nu alla andra ska börja pinga också bara för att... Bara för att ni kan. Ja, precis. Notera att jag har inte pingat. Det blir bonuspoäng. Ett XP. Jag får nästan sitta på händerna för att göra det nu. Men... Titta där var jag. Men nu mår ni ju då betydligt, betydligt bättre. Eller en av er mår betydligt bättre. Gör jag verkligen det? Ja, du mår bättre nu, för nu slipper du höra på Jonas ligga och gnälla och ge sig hela tiden. Min tunika luktar kräks. Nej, den har du tvättat. Det var den här extra dagen. Det tog en hel dag. Jag har sett 2 ton mossa i öronen eller något, så att jag mår bra ändå. Men ni vet ju då att era 3 kamrater här, Andros och Harald och Gorm, de har ju bet sig iväg till en ruin som ligger en bit bort. Power Gamers. Ja, precis. Och har varit iväg ungefär en dag nu då. Så ni sådär, när ni känner att men nu kan vi nog ge oss iväg, så gör ni det. Och det är en liten igenvuxen stig som leder till det här. Platsen. Det är massa otrevliga buskar med taggar och det är ogräs och det ligger en hel del fallna träd och grenar över stigen. På vissa ställen så är den översvämmad. Det finns små vattenpölar. Eller stora, mer eller mindre små dammar som ni får traska runt eller igenom. Tydligen så rör det sig fortfarande lite vilt här längs med den här stigen. Men det är inte så tydliga spår. Och ni lägger ju märke till att det är någon annan som har passerat här. Troligtvis era kamrater.
som har gått här, för det är lite brutna grenar och man har flyttat undan, man ser när man har dragit undan någon trästam och sån här sak, och det ser att det, på några ställen har man gått igenom, på något ställe så ser man att det är någon som har klivit rakt ner i en i någon någon sumphåla och blivit uppdragen och så här, och har all gott där syns det nog. Mm. Precis, ni ser stora, kraftiga, långa steg här. I vilket fall som helst så vill jag att ni går där och klafsar. Så, ja, precis. Mycket bra. Så vill jag att ni slår en subterfuge plus mind bonus. Precis. Va? Är ingenting. Mind bonus har jag 3. How about a 19? That work for you? Så. Ja, det var inte lika bra, men. Nej. Men Jonas, du lägger märke till att lite längre fram på stigen, så ser man kan flytta fokus lite, inte för mycket dock, här någonstans, så jag tror att det finns någonting där i buskarna som ligger och smyger. Okej. Okay. Då får vi väl ta fram yxan helt enkelt och skölden och sen liksom röra oss ditåt, eller oss, jag rör mig ditåt. Mm. Ja, i och med att jag ser att du plockar fram vapnen så gör väl jag det med, även om jag inte riktigt fattar varför, så följer jag väl efter på lite behörigt avstånd. Ja, okej, okay. Stopp. Ska vi se så att jag inte tar. La la la. Men hallå. Hallå, är det du? Jag tittar, det är dina kusiner där borta. Påminner om spyorna. Ja, ungefär. Tämligen så illaluktande typer med stora yxor, om jag inte minns mig helt fel. Hyenahuden som skuttar fram från buskarna och grymtas. Ja, men då har de inte röjt. Jag vill ha ett initiativ. Tell me how. Tell you how. En D4 plus din dexbonus. Då ska vi se vem som har mest dex. Säkert du, för jag har dexbonus 0. Nej, det är bägge två slå. Det är individuellt. Mm, okay. Men det är en 20 då. Ja, plus din dexbonus. Plus så har min ingenting. Det var 0. Yay. Det var ju bra. Ja, där gick jag ner i ett hål. Ja, lite så. Det är ja. Men då. Vi som äntligen var med och spelade. Fan på det. Hjälp. Vad är den här då? Ah, initiativ har vi här. Utmärkt. Den ska vi använda oss då. Så ska vi skriva in det också. De här gnollarna måste ha kafferast när vi passerar förbi. Ja, nej, de sket igen i så. De var rädda för åken, halvåken helt enkelt. Bara luktar illa. Ja, han luktar inte illa. Han luktar speciellt. Han luktar halvåkiskt helt enkelt. Ungefär hela tiden. Då ska vi se. 1. Ja.
Edra virtuella tärningar. Och du hade 7. Jag ska slå. Always joy. Gnoller. Ha. Så mycket som. 6 plus 0. Så att det är 20. 13. Jag är liksom först. Nähä. Så. Go Gnolls. Vad säger han? Nej, han sa ingenting. Det var Gnolsen som sa det. Ja. Det brukar heta så. Än så länge så är det bara Gorm som ska få healing. Men det kan ju ändras. Dessa otäcka typer. De rör sig framåt. En. Två. En. Två. Tre. En. Två. Und fyra. Usch, säger de. Tänker typen vill försöka ha ihjäl. Worldwind. Du får alltså helt enkelt 4 attacker på dig. Ja. Och Jag står bra här. Ja, du står jättebra där. Ja. 1, 2, 3. AC 5. Är det träff? Nej, det är det som är tummel. Så det kollar vi sen. AC 19. Ja. Nu connectar. 19. Oj. Oj då. 14. Nej. 2 träff. Men vi ska se vad han, den här stackars jäklen gör först. Slå en omodifierad. Chops the head of nearest friend. Ja, precis. Men om inte minns fel så har han ingen action nästa runda. Så att vi dömer det att det är den här killen här. Som vi inte skulle göra så på. Utan vi skulle göra så. Han blir en... Förlåt. Inte kryssmarkerad, men han... Det är oroväckande att en av dem heter Gnoll 9. Don't mind that. No. Bäst för er att ni har slått ihjäl de mellannumren. Sätter vi på några gnoll? No. Ni hade ju en halvåk med er, så ni slapp ju det. Just det. Nej, det... Varför har du där gnollen? Varför har du där gjorde dem inte alls. Du gjorde dem inte alls. Nej. De anföll med sina short bows istället. Så då ska vi se, var det någon skillnad på det? Absolut. Träffa AC 17. Ja. Det gör. Fortfarande 2 träffar. Då har vi 2 träffar i alla fall. Men det är lite mindre skada. Det var lite glitch matrixen där. 5 poäng. Fux, eller så sitter det 2 darrande pilar i dig. Nej! Åh nej, nu börjar jag gnälla igen. Varsågod, Jonas. Jag är en idiot, säger jag. Ja. Och sen så kör vi en som på mig. Ja. Så jag får tillbaka poängen. Varsågod. Då är det topp 10. Jaha. Känns som att jag borde försöka slå på dem där då, om han har healat upp sig. På Jonas. På Jonas, ja. Han är ju närmst. Jag tänkte se vad jag hade att slåss med. Jag har bara en sån, då får jag kolla. Och jag har ju inga... Jag har inga spel så jag kan slåss med heller. Nej, men jag får väl försöka ta mig fram till dem då och börja kötta med den här morningstaren som jag har på mig. Hur mycket får jag flytta? 4. Du får flytta 60. 1, 2, 3.
Eller fyra, det beror på lite på din rustning. Men kommer du, ställer du ett till så får du ju attackera gnoll nummer 5. Ja, men då gör vi det. Då ska jag se hur jag attackerar han då. Med Morningstorm kanske. Ja, men vad jag har för bonus på det är en. Det tar lite tid för en förkyld människa som har varit ifrån detta väldigt länge. Ja, men vad? Nej. Jag läste ditt slag. 15. Gör det någon nytta? Jajamän. Det är faktiskt precis vad du behöver för att träffa den här ledgnolden. Vad ska du göra skada på dem? Ja. Så gärna. Så. 4. Whee! Han dreglar elakt mot dig. Oh, this is going well. Vad ska jag säga? Ful du är, säger jag. Ja. Jag smädar honom också. Smäd. Okej. Okay. Den gnollen får inte göra någonting den här runda. Han står kvar och de står kvar. Så att 3 attacker med. AC 13 mot Topsy. Vad sa du, 13? Ja. Ska jag över AC? Ja. Mm. Det blir han inte. Nej. AC 21? Ja, det var värre det. Ja. Och en mot Jonas. 7. Nej. En poäng får du skada, Topsy. Den bara snuddar dig sådär. På armen. Men aj, säger jag då. Varsågod, Jonas. Är det den kan jag ändra. Kolla. Hugga. Japp. Yep. That goes. Well. Okej, slå en T20 igen. Slå helst inte netta. 10 skulle vi inte ha. Nej. Så. Ja. Du kommer inte få göra någonting nästa runda. För att du... vad hade du? En yxa? Ja. Du sätter din trädstam där. Tjock, säger det. Han duckade. Ja. Väldigt elakt. Då har vi Topsy. Säger jag till Jonas. Och sen slår jag väl igen på hand nummer 5 där då. Mm. Försöker nöta ner här. Ja, men vad hade jag nu? Var det plus 1 jag hade? Ja, det var det. Jag måste göra makron för det här. Så. Texton. Mm. Absolut, det träffar igen. Ohoho. 6. 6 poäng. Vad hade jag gjort makron för det? Titta. Han är riktigt illa där han nu. Ah, ink. Alla krälar ihop. God, die already. Inte mer. Bra att du inte är den här trästammen, säger jag. Okej. Då är det en ny runda. Då kommer... han kommer försöka att komma undan och göra det här för en tumble check. Vilket han säkert kommer misslyckas med. Fisk upp plus dex bonus. Okej då. Han har en... noll. Han har level 2 plus dex. Alltså plus 2. Alltså. Nej. Varsågod och slå på honom. Bägge två. Shield bash. Ja, du kan knöla till han med skölden. Gör en D6 skada eller någonting i den stilen. Så varsågod och slå bägge två. Om jag träffar förstås. För jag träff först då, antar jag. Aj. Slå bättre, ja. Han backar tillbaka. Amen, åh. Så därför så har vi 4 attacker. 2 på var. Vi börjar med Jonas.
Miss? Nej. Träff? Nej. Ja, precis. Träff. 16 har jag. Ja, har du. Och tryck. Sen har vi autopsy. Miss. Och en träff. Ja, tyvärr. Precis. Då tar vi skadan på Jonas först. 5 poäng. Tack. Och en trea på autopsy. 3? Mhm. Jobbig rackare. Och känns det segervisa här. De ylar glatt. Då har vi Jonas och Topsy. Ja, jag tar bort yxan från trädet och gömmer mig lite mer bakom skölden. Okej. Okay. De slår ju jävligt bra på träffslagen här. Ja. Undrar om jag skulle dra en sån här Cure Light Wounds. Oj. Ja, det var den jag hade på Signature Spell. Ja, det gör jag nog. Men hur slår jag för det? Eller det gör jag va? Men det är healing-grejen jag slår. Ja. Och då ska jag se vad den var då. En D8. En D8 plus 1. Ja, men ser man på nu var vi vid full hälsa igen. Det tycker vi om. Så. Mm. I feel so much better. Ja. Och där hade jag den. Jag håller på att lära mig hur jag ska ändra de här magic pointsen här och grejer samtidigt. Jag ber om ursäkt att jag är lite vimsig. En ny attack på Topsy. Som gör 5 poäng i skada. Amen. Ja, här kan vi stå hela dagen. Bara för att vara fortsatt värdelös i en runda så kastar jag en Shield of Faith. Så vi får plus 2 AC. Mycket bra val. Det tycker jag med. Gör något bra nu. Typ slå eller? Ja, slå ihjäl den där. Så... Ja, nej men jag slår väl då. Men är det min tur igen? Ja, men jag la en... Så tar du ett steg framåt så kan du försöka dunka mycket bra. Slå en T20 igen. Ett steg fram. En T20. Bara en T20 rakt upp och ner. Det ska vi göra. Ja. Dock, dock. Så gör du en max skada på honom. Ja, nu måste han vara död. Ja, absolut. Dessutom så får du göra en ny attack på gnoll nummer 2 eftersom du gör en kliv. Hurra! Va? På gnoll nummer 2? Eller nummer 9 menar han. Ja, 9 då. Jag bara läste in det sådär. Men det gick inte så vidare bara. Jag ser inte ens vad jag fick. Där. Ovanför. Där, nu. Det var inte så bra. Det var sämre, skulle man kunna säga. Jag bara viftar lite efter han. Chase! Den här stackaren försöker backa tillbaka en gång till. Det kommer han lite sms och rått. Det har vi på i alla fall. Han slår en T20. Eller 20 slår han. Han kommer att ta ett steg bakåt. Och attackera. Jösses. Ja, allt är miss. Allt är miss, ja. Mm. Ja, just det, för du hade lagt den jag där. Jag har 18 i AC nu och Anneli har 19. Ja, då så. Då är det miss, miss, miss. Tjong, tjong, tjong. Han ska vi göra så här på förresten. Så. Varsågoda och gör nytta. Ja, det är jag först faktiskt. Ja. Jag traskar upp hit helt enkelt. Och sen så sätter vi yxan i ett träd där. Oh.
Är det bättre att du sätter den i gnollen den här gången? Varsågod och gör skada. Träffa honom. Det ser bättre ut. Sen. Varför gjorde du inte så från början, säger jag till dig. Det tar lite tid att komma igång bara, vet du. Värm upp här nu efter att du varit dålig flera dagar. Topsy! Ja, jag knallar väl bort hit då och dunkar på han. Nej. Det är typiskt en miss, skulle jag vilja säga. Ny runda. Gnoll nummer 2 där borta. Han kommer att försöka göra en tumble bort ifrån dig. Han kommer misslyckas. Varsågod och få ett frislag på honom, Anneli. Haha. Jag slår så dåligt så att det... Det hjälps inte. They are jinxed, I should say. Sen. Gnoll nummer 2 försöker skicka iväg en pil på Jonas. Oj då. Ja, du slår jättedåligt här. Det tycker jag är trevligt. Jag går ner 6 på poäng 0. Skada. Rakt på ner på max skada. Vad gör ni? 6 HP. Hur många hade du? Ja, jag hade tagit 5 poäng sen innan. Ja. Okej. Okay. Och 5 poäng innan dess. Så att för en level 1 är det ganska mycket. Ja. Andra attack på totalmissa. På Topsy. Ja. Det ska jag vara glad för. Mm. Skulle föreslå att du backar och hela Jonas. Säger du? Ja. Tanken slog mig också faktiskt. Skiter du i det? Fan, gör ni jag bara, nej, jag slåss själv. Så han måste vara bredvid mig. Ja, han måste vara precis till dig. Ja. Där då? Det går bra. Och då ska vi se, då skulle jag slå, var det en D8 plus 1 det var eller något sånt? Ja. Jag kör väl en sån. Yeah. 5. Tack. Jag bara ser till så jag håller koll på mina magic points också. Ja. Yes. De provar med 2 attacker till. Miss. Och miss. Alltså, hade jag haft hälften av de tärningslagen. Gå tillbaka och titta på tärningslagen här. Ja, jag vet. Du slått under 15 och vi över 4. Men det är därför det står här nere. Dungeon Master står det där. Ja. Dungeon Master's Dice. Ja. Men det kan inte bli, måste bara bli bättre nu, eller hur? Ja. Eller ja. Det är bra ut det där. Men Jonas, han kan inte backa längre, han är vid kartkanten. Ja, precis. Ja, han var just hans grejer. Han blev... Varsågod, Topsy. Ja, jag älgar fram jag med. Jag slår på samma där. Ska vi se. Our heroes. Aren't you glad that we're back? Fuck this, let's go home and drink beer. Alltså svärdshus i stan. Ja. Ja du. De fan, säger de. De här grabbarna suger. Grabb, tala för dig själv. De attackerar var gode gud. Men 19 var miss, va, på Topsy. Nej, det är en träff. Jag har 19. Jag har 19. Jesus Christ. Okej. Okay. Is it my down, turn down, down, down. Nej. Ja, det är poäng. Plenty. Jag har hela 3 kvar. Ja. Ska du hila dig eller ska jag hila dig? Jag mår fint. Jag mår bara bra. Jag är nog tuffare än somliga. Jag tror... Då slår jag i alla fall. Så. Ja, gör du det. Det är skitbra. Herregud. Ja. Varsågod, Topsy. Jag healar mig nu alltså. Jag ja. Vågar inget annat. Åh, titta där.
Nu är jag uppe på mina 9 igen. Ja, tis. Det känns bra. Har du poäng nu kvar till att hela upp honom en sista gång? Vi ska se. Ja. Jo, men det har jag. Jag har 5 magic points. Vi har dem som signature, så de kostar bara 2 poäng. Ja, det är jättebra. Minst 2 heals kvar. Ja, det är bra. Det är bra. Det kan behövas mer än 2 heals. Vi behöver ju 10 attacker för att riska. Har ni en chans? Ja! Ska jag slå eller heala? Fuck healing. Yay! Oh, träffar du till och med? Ah, så är han. Varsågod, Topsy. Yes. Är det släket att du har att det är en D20 du slår i? Har du inte någon sån här hemlig minus eller någonting du har lagt på din egna tärn? Nej, inte om inte någon annan har gjort. Cheaters dice. Så, ja, de viftar av allt vad de har. Dice som fuck up. Inte. Det här går skit. Nej, det är inte skadan. Nej, ska jag slå. Igen, du. Ja, den istället. Det är en träff. Ja. Du kan få den skadan om du vill. Ja, varsågod. Alltså, hur skulle den här strid ha sett ut? Stå, ni... stå och vifta på om. Va? De står ju inte jämt varandra. Nej, låt. Ja, men det gjorde de. Titta. Okej. Okay. Den lille fule gubben med tärning runt halsen kom fram och puttade honom. Närmare. Men det hjälpte inte mycket. Såklart. Slå ihjäl den. Jaha. Oh! Halleluja. Och? Jag blir ett i skada. Nej, 5 i alla fall. Nej. Titta, det går ner. Ja. Han ska vi sätta en sån på. Om jag hade fått göra det. Det var... Den är så långt utanför kartan här så att jag får sätta dödmarkering på dem. Jag sätter en sån. Så, poison. Gnoll nummer 3 här. Han tycker, nej usch och fint. Ni var nog tuffare än vad vi trodde. Så han försöker... Det var det jag sa. Ja. Han försöker smita här. Varsågod att få varsitt frislag. Han försöker inte komma undan eller någonting i den stilen. Nej, men herregud! He just runs. Han springer. Och kommer inte tillbaka. Så svimmar ni. Ja. Han ska dö. Okej. Okay. Har du en ranged weapon? Tower shield. Det är rage. Kastar. Har du aldrig kastat frisbee? Ja. Med tanke på hur du slåss, tror jag att du ska börja kasta frisbee på sköld. I have stones. Magic stones. I have stones. Du kan kasta njutsten på honom helt enkelt. Ja, precis. Nej, okej då. Du får jättegärna försöka springa i fatt om du vill det. Nej, jag är fortfarande bakis. Ja, mår du dåligt nu? Ja, heala mig istället. Ja. Nu knycker jag era karaktärer. Nu. Jag skulle bara uppdatera manan. Ja. Och sen ska jag ta och flytta er. Ja, under tiden då. Vad har ni andra gjort förutom att försöka äta upp varandra? Vilat, tror jag. Rom. Mm. Vi har liksom inte gjort så mycket för jag tror att vi har tagit allihop och sedan gått upp. Ni har gått upp? Ja, det var det vi skulle göra. Vi skulle väl... barkerade oss inne i baditernas rum liksom, och försöka vila lite. Mm. Yes. Tatt med de andra herrarna där. Då, färdiga än. Har Gorm fegat sig? Nej. Okej, vill jättegärna undersöka den där rummen som zombiesarna kommer ut, får du väl göra det, men vi kommer stå långt bakom och fly så fort det vankas fara. Mm. Eller jag i alla fall.
ska säga så här. Gorm fick minus 6 i styrka. Vad är normal alltså? Äcklig blob. Jag tror att jag fick minus 10 i livslängd. Plus 10 gråa hår eller då? Ja. Ja, det fick jag med Harald sa, jag ska bara gå ner där och kolla lite. Nej. Men jag var inte nyfiken, får man inte veta. Vad fan? Dead inside, eller vad står det på golvet? Nej, jag vet inte vad ni har hittat på det. Är man inte nyfiken får man inte stryk. Nej, men i vilket fall som helst så... hjälp. Vad fan tror jag med? Vitt. Det är vitt, så har du ingen karta än. Jo, hade en stund. Min syns. Nu! Hade en gång en karta. En gjord av papper. Jag har gjort upp en brasa där. Där, ja. I deras eldstad. Sen ligger jag där och bara vilar mig. Precis. Och så önskar jag att man kunde. Men där är SD. Det är en hemlig dörr där. Det är där jag nu kommit upp. Secret passage. Okay. Stänger vi till tillfället. Bara barrikaderar någon möbel eller något. Ja. Eller Harald eller något. Luta Harald mot den stora dörren. Ja. Medan ni håller på att göra det lite mysigt där. Ja, grilla ett äpple eller något. Ja, precis. Grilla en gorm eller något. Så får ni besök. Ah! Ah! Kill! Oh, wait. Hallå! No. Vad tror ni gör? Sitter ni här och chillar bara? Aj! Anmärk att Andros har åtaliga bett på kroppen. Ska du också börja gnälla nu? Jag är rätt åt dig. Jag sa ingenting. Nej. Det ligger massa tomma så här potionflaskor runt omkring dem. Ja. Här bränner man pengar, säger jag. Rik lever sitt liv. Jo, det är du som clericsen här passar på att dyka upp. Jo. Ska jag heala honom då? Kan jag vill ha dem och behöver dem. Ja, kryper nästan fram. Och om de kan göra någonting åt det här, så jag, för jag är väldigt matt och väldigt eländig just nu. Andros får precis en liten heal där. Är det... Okej, 9. Yay. 9. Ja. Thank you. Welcome. Nej, tyvärr. Det finns ingenting direkt de kan göra för en sån... Det är en fourth level divine spell i så fall. Restoration. Ja, tack. Jag går och lägger mig igen. Basse, sluta rita saker. Det var inte jag. Det är en staty som står i här rummet. Det var clerken, en svårt han kom hit så dök den där upp. Det behöver inte vara ett geni för att förstå sambandet. Nej, definitivt inte geni. Nej. Harald, 7 HP tillbaka. Jo. Tack om. Ja, vad har hänt här då? Ingenting. Nej. Ja, du vet, gamla vanliga banditer, en ogre, zombies. Ja. Business as usual. Vi ska ha allt det roliga, ja. Ja, det kan finnas mer där nere, vi har inte undersökt allt än. Vi har inte kollat allt där uppe heller. Och vi har hört blobs. Att det ska finnas nolls här någonstans. Ja. Äckliga blobs. Ja, men då går vi då. Va? Och nolls är min specialitet. 2, 3, 5 och 9 borta. Det är bara mellannummer kvar. Att de namnskylter, eller? Ja. Björnligan. Yes. Grålig. Hyenaligan. Number 9, bend your knees, please. Ja. Men vad är det tänkt här då? Ska vi bara sitta här då? Söka igenom skiten ska vi göra. Jag är väldigt vek just nu. Ja, som vanligt. Sloki. Nu är vi lite fel i alla fall. Så nu ska det kanske gå.
Ja, bara jag slipper vifta med svärdet. Det går inte så bra. På med byxorna då. Vi har ju byxor på. Vi har ju Harald i alla fall. Som minst, inget annat har bevisat sig väldigt effektiv när det kommer till att slakta. Stopp, ja. Och annat.